Du får sjuk i huvudet. Vadå, det är ju skitcoolt ju. Pappa, ska du inte visa kul? Om man gör såhär så ser det så kul. Spola inte! Hej! Välkommen! Vad spännande! Kom igen då! Oh. Men vad fan! Alltså nu känner jag att jag bara blir irriterad. Nu är den 5 eller 6 dagar sen. Har du beställt rätt? Ja, ja. Jag köpte den här rosa. Den stora? Ja. Ja, den du köpt, ja, du gjorde det. Jaha, ja. Det gjorde jag. Nej men gud, tänk om den har kommit fel. Nej men gud, tänk om den har hamnat i Ann-Britts brevlåda. Nej men herregud. Vi kanske ska... Nej men gud, vad pinsamt det här. Fan Karin. Okej, men du går rösa. Vänta så inte kommer. Jag ska bara kolla att den inte kommer. Men gud. Tjena Karinska. Ja, är ni så uppspelt över någon? Nej, vi skulle hämta posten bara, men det hade inte kommit någon räkning. Ja, ni har väl sexleksaker, ja, jag fattar. Nej, ja. Nej, det är gud. Gud, det har vi inte gjort. Nej, nej, hur kan man säga? Nej, verkligen tror jag först jag ser det. Nej, men gud, det är ju Thomas. Nej, men. Ja. Ja, mamma skulle gå på någon dejt. Han skulle på dejt idag, så var det. Ska man gå och säga hej eller? Nej, det är ingen bra idé. Den här dejten, han var så exalterad över den här dejten. Precis, han var så himla nervös. För att de hade ju skrivit i ett halvår. Det här var jätteromantiskt. Spännande, vi ville inte... Karo. Jula. Hör du mig? Hör du mig? Är du hemma? Mm. Jag är hemma. Ligger i sängen och myser. Men då ses vi imorgon. God natt. Du, skulle du kunna vänta här bara en sekund? Jag ska in och fixa en grej. Så jag kommer hämta dig snart. Okej. Vad... Frukost på eftermiddag, vad fan håller ni på med? Ja, men allvarligt nu hörni. Allvarligt. Lägg av. Ja, men okej, nu får ni faktiskt ta och sluta. Jag har en dejt med mig. Och det enda jag vill är att ni inte förstör den här dejten. Ni har förstört varenda dejt för mig hittills. Så nu håller ni käften. Rör inte en min. Hämtar jag honom. Köpte han en Celsius? 32 spänn! Låda? Ja. Var har du toapapper någonstans? Har du ingen toapapper? Men det är väl klart som fan att jag inte har toapapper. Va? Nej, här i det här hushållet så skakar vi. Upp, skaka och höger, skaka. Det var spännande, vi ville inte att det skulle gå fel. Nej, heller. Exakt. Nej, det var det som nej, det går in. Är du rätt säker då? Nej, men alltså jobbar. Ja, skulle du nästan så? Ja, jättegärna. Fan, nej, men vad kul. Inte där, det tompa, va? Ska du inte visa kuken på den med den sörda på gång? Fan, vilka jävla bolla. Nej, hon är ju gränslös. Man skäms. Måste flytta. Ja. Så, nu har jag fixat den där grejen. Så, nu kan den komma. Hej! Välkommen. Känn dig som hemma. Det är bara att ta för sig. Vill du ha en macka? Jag har massor. Alltså, jag är fortfarande lite besviken att det här paketet inte kom. Nej, men gumman, det kommer nog om... 2 dagar. Vi får ge det 2 dagar till. Nej, men jag tror inte. Jag tror du har klickat hem fel. Du är så galen när du sitter och ska hålla på och klicka på allting. Det är så jobbigt det där. Det är lite hetsigt. Grabbar, vill ni se på det här eller? Kolla på det här tricket nu. Det ser ut som en kuk. Vad fan gör du? Du får sjuk i huvudet. Vadå, det är ju skitcoolt. Kom igen. Nej, just ja. Ni är ju flator, jag glömde bort det. Ja, jag får gå till de som uppskattar skämtet istället. Och ni gillar ju inte ens kuka för fan. Så vad är det för jävla fel på henne? Va? Kan du ta tillbaka det här med att du sa att hon har blivit mognare? För det har hon fan inte blivit, rör mig inte. Fan, du
fick jag hela arslet också. Vänta! Spola inte. Spola inte! Nej, jag sparar på vatten, förstår du. Och jag tycker det är helt sjukt hur folk kan spola efter man har gått på toa varje gång. Nej, nej, jag har märkt att efter 10 gånger, då är det lagom att spola. Nej, ja, om man inte ska lägga kablar då, så att säga. Nej. Då har jag märkt 3 gånger är lagom. Ja, utan papper då, så att säga. Ja, nej, men du kan tvätta händerna och inte spola. Bra. Ja, och så tvättar vi händerna i max 3 sekunder då. Och ja, en liten tvålpump sådär. Och sen är det bra. Ingen corona tänker jag. Nej, inget 30 sekunder under vatten. Nej, fy vad dyrt. Det som spar han har. Bra. Kolla på det här. Kolla på det här. Era jävla dating jävla. Kolla på det här. Åh, cool, kolla. Jag upptäckte det här idag. Vänta. Om man gör så här så ser det ut som en kuk. Det är moget. Va? Coolt, va? Vad håller du på med? Nej, men ni är ju så jävla tråkiga. Har ni några chips förresten som inte är såna där djuraktivist-chips? Nej, inte det heller. Nej, får jag väl visa det för ytterligare några andra som uppgör? Kom. Hallå. Vi kan gå in igen. Det var vi spelade melodikryss nu, ja, va? Det... Ja, ja, nej, men ja, vi fast... fixar det där sen. Det där blir bra det. Oh. Nej. Så där. Oh, nej, fuck. Jag vill också se. Åh, nej, kom, vi går in igen. Kom. Wow! Alltså, är det här du bor? Alltså, det är så stort och det är så många våningar. Är det 3, 4, alltså, vind, alltså, har ni källare här också, ja, typ? Ja, det är stort. Ska vi så kul så här se, så här, hur många möbler har ni, så här, hur många bor det här? Dina rumskamrat, alltså, det ska bli så kul att träffa den här rumskamrat. Vad har ni för dynamik? Är ni liksom samma person, så här, liksom, eller är ni helt olika? Fast liksom, du vet, jag tror ändå och så ska, och få se hur det är liksom i trappuppgången. Har ni liksom någon... Är det Stockholmsvit? Det är Stockholmsvit. Alltså, det här, alltså, det var så sjukt för att vi hade likadan, alltså, där jag växte upp, så här, mammas lägenhet, där var det Stockholmsvita väggar och så här faluröd liksom fasad, och det var typ så här, alltså, det är på mig så mycket på, men alltså såna här matta hade farmor när jag var mindre, och jag snubblade på den en gång, jag liksom slog mig i stortån och alltså det blev en hel jävla blod. Du vet han jag pratade med, min rumskompis som jag pratade om. Ja, han, så kul att ja, jo, men jag kom på det att han har ju testat positivt för gonorré. Ja, så att det är nog inget, alltså du vet det sprider sig jättemycket i luften och sådär. Det kan ju bli väldigt dåligt, men det här, alltså, annars. Gonorré är inte så farligt när jag hade det, så liksom mina syskon och så här, vi sov i samma säng och på samma macka. Ja, nej, men det här är så där, det är så supergonorré, det räcker med att bara vara nära huset. Man kan dö av grejer, så jag tror att det är bäst om det. Men vad fan? Vad gör hon? Så är nästan lite respektlös. Blir fan arg. Vi hade ju förberett. Ja, då hade vi. Lådan, glaslådan, den tredje lådan. Såg de ens det när du rasade ner? Det kändes bara som att de gick. Den var jävligt häftig. Ja, jag tyckte också det var kul. Jag hade ju övat på den. Ja, och du skulle lägga en kabel i den också. Ja, det skulle jag göra. Det var en luftig liten sak. Nej, det var synd faktiskt. Men jag tänker så här, nästa gång kommer, skulle vi kanske kunna ha sån här eldpatroner som vi liksom skickar runt i hela, så att det ser ut som att... Ja, kan vi inte öva på det? Och så kastar vi bajs. Ja. Ska vi kolla den här? Vet du, jag kom på det att det kan nog inte vara den. För var det inte så att du tog den stora? Nej, Filippa, det är inte den. Nej. Nej, jag tror inte det. Men varför skulle vi ha den stora? Vad var det som du ville ha den? Jag vet inte. Jag är så mysig.
Vad fan, är det bra eller? Fan, schysst dejt! Det är verkligen ordning. Jätteschysst dejt! Det är inte det samma skål för ingen. Okej, ja, okay, ja, ja jag förstår, jag förstår, men jo, men det här är så jättesmitt. Det är jättesmitt, samma underkläder. Ja, men det räcker med. Ni får vara synkade ni va? Vi får se det. Har ni snackat på mig? Nej. Ja, kan vi inte se mot mig? Ja, vi kör igen. Måste du ha blivit något fel? Bestämde du den där? Ja! Alltså, det var mitt fel nu! Ja. Jag ville verkligen skratta! Vad fan? Så den har inte kommit! Den har inte... Alltså nu är den ju väldigt försenad. Ja. Det är ju en försenad. Jätteförsenad. Mm. Jag förstår inte varför du kan vara så försenad. Inte heller. Har du beställt fel? Nej. Jo, det har du gjort. Nej, men jag beställde den här rosa XXL. Du tog den extra stora för att du vill ha den. Ja. Du ville ha den och då fick den inte plats. Det var det du ville ha. Du tänker bara på dig själv och ta stora saker. Jag vill ja, men jag har ju en stor Nej, det har vi verkligen inte gjort. Aldrig. Vad var det för dans? Såg du? Jag var så här 60 kvart. Sorry. Vill du ha en macka? Alltså jag tar gärna en macka. Måste man ta sig tröjan nu? Ja, jag får locka.